Ja, det är mörkt och regnigt ute, men här inne i våran röda soffa så är det ljust och trevligt. Och jag har en gäst som ni ser vid min sida här. Redaktionen har haft långledigt. Göran Björklund och Marie Ingvarsson och jag och Janne Persson tar gärna emot lite förslag för vårens fredagssoffa här framöver. Så ta kontakt med oss och så slår vi upp de förslagen som ni kommer med. Vår första gäst här då för säsongen är en gäst som har varit i Japan. Och du heter? Johanna Hallqvist heter jag. Okej, Johanna. Du arbetar som grundskollärare då, ja. Och vilken skola är du på? Kristinebergsskolan. Okej. Kristineberg, ja, det är Mr. Henrikssons domäner där då. Stämmer. Sen den här terminen, det sån här läsåret. Ja, just det. Och så ska ni ha en ny skola där borta, eller hur är Ja, det? precis. När startar ni med den? Den kommer att stå klar här i vår, så att in i lokalerna ska vi till höstterminen då. Ja, Ska okej. vi in där. Så Jesper håller på med en massa byggmöten och grejer nu då, eller? Ja, det kanske är över det mesta där. Jo, det gör han väl också Ja. till viss del, men... Finishen som är nu under våren nu då, Ja, liksom. jo, men nu Lite ska ju möbler vi... och sådana grejer då. Det också, precis. Så ska vi... Har mer att säga till om nu, hoppas vi. Ja, okej, Och okej. är ni. Ja, det har ni säkert. Ja, vad är det bästa med att vara lärare, tycker du? Det är att vara med ungarna i verksamheten och vara närheten till dem och vara närvarande och prata och lyssna på dem och vad de har att säga. Det är det bästa. Ja. Kompetensutveckling jobbar ju jag med då här i Borås stad. Vad får du för kompetensutveckling inom läraryrket eller vad jobbar ni med mest? Nu är det så att jag kan man väl säga en del av kompetensutvecklingen i Borås stad. För att jag är förstelärare och i det har jag ett uppdrag att för matematiken, den här nationella satsningen Matematiklyftet. Okej. Och då är jag handledare där. Så att jag För andra lärare? för andra lärare. Så jag sitter på skolor, andra skolor i kommunen och Okej. är handledare för grupper av lärare i Vad matematik då. trevligt. Jättebra. Mycket spännande är det. Ja. Och Och då har du utvecklande. lite specialkompetens och studerat detta lite extra då med. Vi har fått en handledarutbildning, ja. Precis, Ja. via Borås, högskolan i Borås då. Okej. Så det är Ja. en nationell satsning som är jättestor. Ja, just det förstår jag. Och sen har vi det här med Japan då. Hur hamnar man i Japan av alla ställen? Nej, just Japan beror ju på att jag då var där för 4 år sedan. Så Okej. hade jag en möjlighet att åka till Japan för att göra en magisteruppsats. Ja. Och då fick jag på Göteborgs universitet. Och då fick jag en möjlighet att komma dit. Och det var den kontakten och den som vi har använt här då för att kunna ta oss dit. Jag förstår, jag förstår. Och då så gäller det att gå in och söka bidrag här nu då. Hur fick ni tag i vart ni skulle vända er och så här? Egentligen kan man väl säga att det är en del i att vi ska ju in på en ny skola. Vi vill utveckla den här skolan. Vi vill in i det här med nya tag, nya former. Skolan befinner sig i någon form av, i Sverige, hela Sverige då, någon form av kris. Och man tänker att vi vill ju tänka lite nytt in i en ny skola. Inga gamla väggar in i den nya skolan. Utan nu ska vi utvecklas och förändra i någon form. Okej. Ja. För här Okay. går ju barn. Barn ska gå där som ska gå där i många år in i en framtid som vi egentligen inte känner till på Nej, något nej, sätt. nej, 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 nej. Och då var det väl så att vi började fundera kring hur eller vad eller så. Då var det egentligen vår dåvarande rektor, Ann-Kristin Sjörén Stendal, som introducerade några av oss till något som kallas entreprenöriellt lärande. Och vi var på studiebesök och sådär. Och vi började fundera att det här kan nog vara något åt det hållet vi vill. Okej. Det innebär att man jobbar en del ämnesövergripande. Man jobbar kring mycket kring elevens delaktighet, elevens nyfikenhet, kreativitet, att de är engagerade och att de vill framåt och är motiverade. Man jobbar en hel del utanför skolans väggar, kring samhället, närsamhället, men också en del i det entreprenöriella lärandet är att man kommer och ser utanför landets gränser och internationalisering. Ja, just det. Och det där är något som Navet håller på med, eller i Precis. vilket, ja. Då råkade jag träffa på Fredrika Lundqvist. Ja. Ja.
som då är projektledare och utbildare på Navet. I ett annat sammanhang. Och då började vi samarbeta med henne. Ja, okay. I och med det här. Och hon är duktig på det här med att söka pengar och sådär. Okay. Så att hon hjälpte oss att söka pengar. I och med att jag hade den här kontakten då. Så är det något som möjlighet. Navet har som sin grej? Att man hjälper skolorna i Borås stad eller i Sjuhäradsbygden? Snarare att det faktiskt är som en del i och med det här entreprenöriella lärandet. Att man ska utanför skolans väggar och se någonting annat som inte bara är där. Utan man ska utanför skolan, samhället och ytterligare nästa steg. Så det är väl snarare det som gör att man då har engagerat sig lite i det här. Ja, okay. Skulle jag tro. Ja. Och sen så bär det iväg till Japan då. Och där, när var ni där förresten? Vi var där i november nu då. Nu i november, okej. Okay. Mm. Och hur länge var ni där? 2 veckor. Två veckor, då hann ni ju med lite grann. Ja, så ni bodde på inne hos... Ja, vi hade dels ett par hotellvistelser men också där i samband med det här staden och där vi var då. Ja, var var ni? Berätta. Jo, vi var i Kochi, en liten stad i japanska mått mätt. Mm. Men det är ju stora städer där. 100 000 invånare. Det är nästan i Göteborgs klass. Så. Jaha, så det, okay. Ja, men det är i alla fall en... För deras måttmätt så är det en liten stad. Och så, den heter Kochi och ligger på ön Shikoku. Man kan väl säga att det ligger sydväst om Tokyo. Ja. Och då åkte ni en sån här snabbtåg dit ner? Det gjorde ni. Vi åkte inrikesflyg dit ner. Men sen när vi skulle ta oss vidare tillbaka till Tokyo då, så tog vi snabbtågen. Och det var ju väldigt spännande för eleverna. Det var de ju nyfikna på innan då. Ja, just det. Fick ni berätta om när ni kom hem där. Ja, precis. Men de ville veta innan också. Hur fort de går och allt det där. Ja, just det. Ja, och syftet med det här, ska man ha lite elevkontakter här nu då mellan den svenska skolan och japanska skolan då? Mm. Vi fick söka ett bidrag för att komma iväg på det här och det sökte vi från Universitets- och högskolerådet. Ett program där som kallas Atlas. Okej. Okay. Och då fick vi de här pengarna för ett förberedande besök kallas det. Och det innebär då att vi skulle åka dit för att skapa en kontakt. Och vårt syfte var ju då att besöka Science Center då. Och det lyckades vi göra ett par stycken. För att se hur de jobbar mot skolor då. Och sen skulle vi då besöka skolor. Och vi besökte 2 skolor. Ja. Som för att på något sätt inleda någon kontakt med dem då. Och kunna ha en vidare samverkan. Då, och utbyte med dem. Och hur kommer eleverna att märka av detta då i de grupperna som du jobbar med? Blir det brevledes eller hur har ni kontakter med eleverna i Japan? På någon form så tänker vi att det får ju bli något digitalt utbyte. Ja. Det finns ju ett problem i Japan därför att de är inte så vältaliga när det gäller engelskan. Okay. Vi har till och med bekymmer att prata med lärarna som undervisar engelska. Faktiskt. Det är mycket lättare i Tokyo men här nere är det svårare. Ja. Så är det. Så att, då är det så att de har ett system i Japan att de som undervisar engelska då kommer det till skolorna assisterande lärare som är engelsktalande. De är alltså utlänningar som kommer då. Så att vi har turen faktiskt, säger de, att på den skolan som vi har kontakt med då så finns det en amerikanska som dessutom pratar japanska väldigt bra. Okej. Okay. Ja, och det är inte självklart att de gör det heller då. Nej. Så att den kontakten ska vi utnyttja så vi kan använda. För det är en svårighet med engelskan. Men det är engelskan som de svenska barnen kommer att träna? Eller? De svenska barnen kommer att få träna engelska. Fast de japanska barnen kommer inte förstå så mycket av engelskan. Nej. Så är det. Och de japanska barnen kommer inte att kunna... Ja, de kommer ju att kunna få träna också. Mm. Och det är det som jag ser som en styrka också. Att man har en... På något sätt, det finns en mottagare till mitt lärande. Att jag ska lära mig engelska så kan jag använda det i verkligheten. Precis. Det är så här jag ska använda min engelska. Ja. Och jag kan se det att det är en fördel för de japanska barnen med. Att de ser, skapar den här motivationen. Ja. Och,
Man ser nyttan utav lärandet. Ja, liksom. Precis. Det är ju det som, och det är det som ingår också i det här entreprenöriella lärandet. Man får en mottagare på något sätt och man vet varför. Helt enkelt. Man blir motiverad av det. Tiden går. Jag ser vår lilla klocka här jämt av oss att vi är på väg att avsluta här. Hur sprider du nu de här erfarenheterna som du och ditt lärarlag får till andra skolor i Borås? Har du någon idé? Dels delar jag med mig i de grupperna där jag är handledare på skolor. Men vi har ett uppdrag i det här när vi har fått pengarna att sprida. Och detta är ju en väg. Som vi såg, att komma till fredagssoffan. Jajamän, du vet. Så vi kan sprida. Och sen har vi pratat med kollegor. Och sen är vi ju nära samarbete med Svedjeskolan då, som vi sprider det till. Men vi... Ja, vi får se om vi får höra mera om er här i den här spridningseffekten då. Tusen tack för att du tog dig tid att komma hit. Tack och så mycket. Och vi tackar er tittare och lyssnare på denna lilla tvodd då. Så att tack för idag och trevlig helg.